Välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Paul från 2011. Filmen i korthet handlar om ett UFO som råkar landa på en hund. Senare så fortsätter det med att två nördar från Storbritannien besöker bland annat Comic Con. Sen bestämmer de sig för att utforska kända platser som har med alien att göra. Och träffar en alien av någon konstig orsak efter att de såg att en bil körde av vägen. Sen försökte de kolla om den var okej. Så, tankar om filmen? Ja, liksom i grunden så det är väl rent strukturellt så är det en road movie. Alltså att de reser genom USA till de här olika platserna. Sen att de har stött på den här utomjordingen Paul då, han är ju på flykt från de som tog han till fånga efter att hans UFO kraschade för 60 år sedan. Och ja, han jagas ju då tydligen av agenter från regeringen som vill i princip operera ut hans hjärna för att ta tillvara på hans speciella alien-förmågor. Alltså, jag tänkte ju också på den här kvinnliga skådespelaren. Vad hon hette? Vilken av dem? Ja, jag tänkte hon som hon och hennes pappa som var liksom lite så här kristna högern och liksom verkligen trodde att jorden var 4000 år gammal. Kristen Wiig. Ja, precis. Det var hon som spelade Roof Bugs. Alltså, jag gillar ju hennes karaktär. Ja, jag håller med. Väldigt skön karaktär. Hon spelar den väldigt bra. Och just övergången från att vara kristen till att liksom inse att åh nej, det är inte alls som jag har trott att det är. Ja, det var ju kul när Paul liksom genom att ta handen mot hennes panna liksom upplyste henne liksom och det är egentligen så här det är. Ja, han har ju som en förmåga att överföra kunskap. En intressant vinkel i filmen är ju just det liksom, den här konflikten med att hon är så fundamentalistiskt religiös. Det var ju någonting som nej, men jag tänkte, det var en tanke jag hade där att just den konflikten är någonting som man skulle kunna ha byggt mer av. Men ja, det är kanske en tanke för senare. Det är en hel del svordomar i filmen dock. Alltså det är intressant liksom hur mycket de kan komma på. Ja, det görs ju till som en komisk grej. Särskilt då när Ruth har tappat tron och kan i den uppfattningen om att hon kan nu precis göra vad hon vill, men hon är inte van att svära. Nej, precis. Hon hittar ju på hon alltså. Lite komiskt, hon bara säger allt möjligt som hon kommer som hon får i hjärnan liksom. Jag tänkte ju, det var ju också intressant att många av dem som de träffar på under filmens gång trodde att de var liksom homosexuella, även fast de var liksom kompisar som var mer nördar, att de ville göra den här roadtrippen tillsammans. Ja, det är ju ett återkommande skämt liksom. Det är roligt. De har flera sådana skämt som återkommer. Flera saker som tas upp. Som det här med Grahams tidning. Att det är en alien med 3 bröst. Tas upp flera gånger liksom under filmens gång. Ja, de har en del återkommande skämt. Men det används ju på ett sätt som gör så att det inte blir
liksom irriterande. Utan det är, de har hittat en bra balans där. Ja, men precis. Det är liksom inget de kväver inte än med den, liksom samma sak. Men de man liksom återkommer till efter liksom efter en bra stund, om man säger så. Så tillräckligt länge för att det ska vara roligt och inte för att man ska liksom bli bara, men inte igen liksom. Så det är häftigt att de lyckas få tajmingen så bra. Sen så gillar jag ju liksom de här 3 agenterna, 2 av dem som var liksom, de var liksom så här lite halvt vrickade, medan den andra försökte vara seriös. Vad han hette. Agent Soil tänkte du, ja. Som var seriös, ja. Jag tänkte man får ju höra hans namn på slutet. Om inte jag minns fel. Lorenzo. Som spelas av Jason Bateman. Och som de 2 poliserna Bill Hader och Joe Lowe. Så O'Reilly heter karaktären då. Det är rätt många liksom, stora namn faktiskt i den här filmen. Ja, det är det. Just med agenternas situationer, alltså det är ju lite intressant för att de introducerar sig som väldigt speciella och inkompetenta figurer. Men som när de här filmen slutar blir liksom mer aggressiva och farliga, om man säger så. Om man säger så här, de är agenter som inte borde bära vapen. Ja, minst sagt. Speciellt när man ser liksom när en av de här vrickade personerna som var inne i huset där och inte tänkte på att det är ju liksom en gasspis. Och så sen så börjar han använda vapnet som sen gör så att hela huset exploderar. Så liksom. Ja, att han inte ens kände lukten av gasen. Det bevisar liksom hur inkompetent de är. Liksom de tänker verkligen inte så för. De agerar före innan de tänker liksom. Så är det inte för skådespelarna, så är det ju kul att se Simon Pegg och Nick Frost. De har ju liksom en etablerad dynamik där med sitt liksom kompispar i massor med filmer. Och har ju en bra balans där i sina roller. Bra samspel, säger så. Sen är det kul att se Seth Rogen som Paul också. Han gjorde ju mycket sån här motion capture för det där. Rörelser och ansiktsuttryck och så. Det är ju en utmaning i skådespelandet det också. Få till det rätt. Men det ser väldigt naturligt ut. Hur man får till det, tycker jag. Ja, om vi snackar specialeffekter så är det ju en väldigt realistisk grej. Alltså han ser verkligen levande ut. Det enda som är lite onaturligt är när de ska krama han. Då ser det lite så här liksom, knepet ut. Det är som att han inte är där, typ. Ja, visst. En grej som de gjorde bra där är också att han har väldigt uttrycksfulla ögon. Och det är ju en ganska viktig detalj när man har just den här designen på en utomjording. Att de har den här Grey Alien som har liksom det här stora huvudet och stora sneda ögonen. Det var en intressant vinkel i berättandet också. Liksom att allting som vi känner till i populärkulturen, det är att liksom han har suttit i en lagerlokal på en hemlig anläggning och liksom läckt ut information. Ja, liksom att han typ hjälpte Steven Spielberg och grejer med idéer för hans filmer och sånt. Det är väldigt intressant. Och det var väl Spielbergs röst också, han var väl? Ja, det var det. Ja. Och även X-Files. Ja, just det. De nämnde X-Files också. Och något annat som var
coolt, en sån här Easter egg, det är ju när de är inne på en bar och så får man höra Star Wars-musiken i bakgrunden. Den här kända scenen från Star Wars när de är på en pub. Ja, hela filmen är ju full med referenser till gamla science fiction-filmer. Det mesta Steven Spielberg och ja, en del Star Wars-grejer är där också. Sen har vi det här med The Big Guy som är Sigourney Weaver. Så då klämmer de in en scen där också med en referens till Aliens. Mycket visuella grejer är ju där också, med, som det här med UFOt på slutet. Det är ju en direkt referens till E.T. Och den här klippan som de söker sig till för UFO-landningen, den är ju från den här närkontaktfilmen. Så det är mycket sådana där detaljer. Ja, det är häftigt hur de har fått in så mycket sådana Easter eggs och från gamla filmer och så här kända verk. De har gjort det på ett bra sätt. Jag försöker komma på något mer här, men jag tänker vi har ju bara gått in på lite av skådespelarnas insatser. Och det är kul med de här två, jag vet inte om man ska kalla det för hillbilly aktiga, de med den som de råkar krocka med. Ja just det, de som de stötte på det där fiket. Ja, precis. Och det är liksom lite intressant att de råkade knuffa till deras bil liksom 2 gånger under filmen. Han har också en sån här återkommande skämt liksom. En skit liksom, och de förstört deras bil. Sen att de blev liksom lite traumatiserade när de väl fick se Paul. Funderar på om det är några fler av skådespelarna som stack ut. Ja, vi har ju Jeffrey Tambor som spelar Adam Shadowchild. Han är ju ett riktigt arsle. Jag gillar han. Han är bra på att spela sådana här karaktärer. Ja, visst. Det är lite roligt där att han han ska ju föreställa någon sån här typisk science fiction författare som har väldigt överdriven tro på sig själv, om man säger så. Och liksom i varje scen han nämns, då är det att man antingen inte vet vem han är, eller att de börjar lista liksom alla böcker han skriver. Och liksom, ju mer man hör av titlarna så förstår man att det här är ju egentligen typ erotisk sci-fi. Ja, det är fantastiskt. Vad skulle vi kunna säga om filmkonsten i filmen? Det jag kan komma på, det är ju mycket fina vyer när de liksom kör runt landsvägen, liksom den amerikanska landsvägen med allt ifrån berg och vad heter det, öken natur. Ja, de är duktiga på att ta med det mesta av amerikansk natur. De har ju öken som sagt, och de har ju berg och de har öppna slättar liksom, prärien och skogsmark liksom. Och så de här små städerna längs de här vägarna då. Och de är ju bara en stor stad i början. Det är när de är i Comic Con. Och det är som saknas. De hade ingen sån här toppvy över storstaden. Inte vad jag kan minnas i alla fall. Det kan nog stämma. Jag känner ju att jag måste ju bli bättre på att försöka skriva upp när jag kollar på de här filmerna liksom. Nu liksom försöker jag bara ta från minnet. Och det känns som att just nu så är det tomt.
Ja, men som sagt, det är mycket fin natur. Det är så här typiskt sydvästra USA. Med väldigt, ja, det är de här breda vidderna och sådär. Sen är det många scener som är medvetet gjorda som referenser till klassisk science fiction också. Ja, alltså vad det gäller bildkonst, alltså då har jag ju redan nämnt det här med specialeffekterna, med animeringen för Paul och sådär. Jag tänkte ju också filmmusiken, det var ju liksom, det var ju en salig blandning mellan allt populär musik av något slag. Kan inte komma på någon på rak arm, men Man kände igen musik liksom. Det är sånt som man har hört liksom. Mycket äldre musik känns som bara. Så punk, lite rock. Men det är också även så här filmmusik. Jag minns inte vad han hette, den här kompositören. Men så det var inget verk som stack ut sig jättemycket. Utan det var ju mer bara så här, ja, men för att få så här känsla över vad som händer liksom. Tänker stämningsmusik. Stämningsmusik, ja. Mm. Exakt. Ja, alltså mycket av det här med de här orkestermusiken, om man säger så. Typisk filmmusik. Det är ju även det är ju mycket referenser till äldre filmer. Men att de har ju en bra balans där. Det är väl så att det blir mindre såna här filmmusik som blir ikonisk nu för tiden. Jämfört med förr när det skulle vara, då var tanken att det skulle kännas ikoniskt liksom. De försökte alltid få ett motiv som skulle fastna i tittarnas liksom öron. Det känns som att det blir mindre sånt nu. Ja, nu när du säger det så tänkte på det här med Close Encounters of the Third Kind. De har ju det här med klippan där som är formad på ett särskilt sätt. Men det var också när de skulle vara inne på den här fyrverkeributiken. Den här lilla plast-ufot som spelar en liten grej, det är ju alltså direkt ifrån den filmen. Och det, bara en sån sak är ju en del av den filmens liksom ikoniska soundtrack. Och det är liksom mycket sånt här som den här filmen gör referenser till som en liksom, ja, som såna här speciella stilval. Det är ju frågan om hur mycket i moderna filmer som man kan skapa sånt i framtiden liksom. För har man inte byggt upp såna här ikoniska soundtrack och speciella scener liksom på samma sätt, alltså då, vad finns det liksom då att bevara i kulturen? Ja, det känns som att om när de skapar en sån här ikonisk komposition, då känns det som att filmen får mer identitet av något slag. Det är ju lättare att minnas den. Det blir mer liksom memorärt, eller vad det heter. Men sagt, det är inte så lätt att skapa något sånt heller. För det ska ju också passa filmen. vad kan vi säga om ljuddesignen? Det är ju en av de här frågorna som jag tycker alltid är lite svårt. Ja, en sak som jag tänker på där är ju att de har ju liksom klippt in lite såna här ljudeffekter från såna här typiska filmer också. Jag kände igen lite specialeffekter från Star Wars. Det klassiska Wilhelm Scream. Liksom massor med såna här små saker. Så det är mycket liksom medvetet gjort på det sättet. Sen var det väl något speciellt ljud när Paul försökte att, när han gick ifrån att vara synlig och gjorde sig osynlig. Ja, visst. Annars är det väl mycket pistolljud och vad heter det,
när huset sprängdes där. Alltså jag vet inte om det är något specifikt ljud. Nej, men det är ju effektfullt om man har byggt upp det liksom. För särskilt när man gör såna här scener med explosioner så måste man ju ha en väldigt speciell ljudbild där det liksom känns som att det verkligen är någonting. Det är inte bara en smällare som exploderar utan det är ett helt hus. Så är det något mer som vi kan säga om ljuddesignen? Nej, det var inget som fastnade i mitt minne. Det är väl lite grann samma sak här då, som att idag känner man sig lite trög. Man har ju olika dagar. Men då är frågan, vad kunde ha gjorts annorlunda och övriga tankar om filmen? Ja, det är väl mest som jag tänkte där med liksom att Ruth börjar som fundamentalist och kan liksom inte ta in situationen som den är. Att det är någonting som hade varit intressant om man hade kunnat dragit ut det lite grann. Att det skulle vara lite mer av en process. Men ja, i sitt sammanhang så fungerar det liksom. För hon är ju helt okontaktbar när hon har insett att hon har en utomjording framför sig. Och det är ju också ett effektivt sätt att etablera Pauls förmåga att överföra information som också blir viktigt senare i filmen. Jag håller med om det där att de skulle ha dragit ut på just det där momentet. Och det är en annan sak, just det här med hur de har mycket scener för att visa amerikansk landskap. Det känns som det saknas, att man skulle fått mer så här overtop vyer för städen och sånt då, de kom till. Det är en liten detalj som det känns som det hade gjort det bättre bildmässigt. Jag tänkte att de skulle ha använt en sån där, vad är det de heter som man använder? Drönare? Ja, att de skulle ha använt mer drönare för att liksom få mer toppbilder. Ja, så när de är liksom i Comic Con, när de står vid när de går över gatan där i början scenen. Liksom innan dess eller typ direkt efter den scenen så kunde de ha haft en toppview över staden liksom vart de är. För då är de ju i en av de större städerna. San Diego. Mm. San Diego, ja. Så borde man fått en toppview av San Diego tycker jag. Ja, det är ju särskilt att det är ju igenkännbart framförallt för en amerikansk publik. Då, det kunde ha varit mer effektfullt liksom, på det sättet. Och som sagt, den hade ju inte behövt den hade inte behövt vara lång den scenen heller. Så det känns ju som att det hade inte tagit så mycket mer utav filmen. Det hade inte gjort den mycket längre. Nej, men jag håller med. Det hade ju varit snyggt att fått mer drönarbilder på många av de scenerna när de liksom for runt med närhusbilen runt omkring i den amerikanska landsbygden. Ja, med en film som är så baserad på liksom, UFO-mytologi och så här så är det ju en kul detalj att ha lite flygande foto. Ja men precis. Och det hade bara varit en bättre bild om man fick från städerna också. För de har ju jättefina bilder på just landskapen. Det är ju så korta scener men det är liksom ger ändå en väldigt snygg bild av landskapet om man säger så. Och hur mångfaldigt det är i USA för att det är så stort. Och just den här vägen de far då. Sen så tänkte jag liksom, nu glömde jag bort karaktärens namn. Hon som fick sin hund liksom överkörd av ufot. Att man kanske hade fått sett hennes traumatiska historia om när liksom folk som inte trodde på henne och
om det kunde ha varit någon grej, för att det var som att de hoppade ju ganska tvärt från att den blev överkörd till när de hoppade till när de här 2 nördarna var på Comic Con. Tara Walton heter den karaktären. Jag håller med dig där faktiskt. Att där hade man fått lite mer screen time, att man får se henne, hur hon blev anklagad att hon var galen eller någonting sånt. Lite mer därifrån. Hennes backstory också. Liksom bara att dra ut den scenen lite grann. Själva UFO-kraschen. Ja men exakt, när de kommer och hämtar Paul och grejer. Jo precis, det var som att det var bara liksom kanske knappt någon minut. Sen så hoppade de till de liksom 2 huvudskådespelarna när de var på just Comic Con där liksom. Ja, det är väl en scen som funkar liksom i sitt sammanhang. Men jag tänkte just den här att Paul beskriver ju sen hur han blir tagen av regeringen. Och det är någonting som kunde ha funkat som en tillbakablick. Som inte riktigt blev av, känns det som. Ja men precis, då hade man fått kunna se tillbaks när han berättar. Så kunde man få se bildmässigt också hur det var. Jag tror man hade fått det hade blivit mer känslosamt då. Om man hade fått sett det. Filmen känns ganska kort faktiskt. Den går rätt fort. Ja, en snabb pacing. Den är drygt 1 timme och 45 minuter. Det känns inte som 1 timme och 45 minuter. Ja, det är ju en framgång för klippningen liksom. Att den har ett bra flöde. Flöde heter det, där har vi ordet. Jag kan inte komma på något mer. Men det är väl det vi har tagit upp nu som jag kan komma på som kunde ha eventuellt gjorts bättre. Ja, men det är väl mest övriga tankar då. Om vi har något övrigt att säga. Nej, men jag tycker att det var en underhållande film. Alltså de där båda tycker jag det har ju varit kul att se dem med alla Cornetto-filmerna som jag har kollat på. Så de gör ju väldigt roliga humoristiska filmer med liksom brittisk humor. Alltså de är helt fantastiskt. Radarpar de där 2. När det kommer till komedi då de är ju helt fantastiskt. Så kan ni komma på några fler övriga tankar? Ja, jag funderar. Nej, jag kan inte komma på någonting faktiskt. Jag tycker man har sagt allting som jag hade i huvudet. Okej, men eventuella filmer till nästa gång. Vi pratar väl bland annat om Planet 9 from Outer Space. Ja, visst. Ja, just det. Sen får man väl se vad det blir. Jag tror det kan bli bra. För nu var det ett par gånger sedan vi såg någon äldre film tror jag. Sen kan det vara kul att trycka in liksom lite sunkfilmer emellanåt. Jo, men det är intressant att se. Liksom kvalitet, liksom. Skillnaden på filmerna. Ja, och detta Ed Wood-spektakel är ju klassat som en av historiens sämsta filmer. Så det blir ju en upplevelse. Som sagt, jag har fortfarande svårt att tro att den är sämre än Fateful Findings. Om det är ni som lyssnar, om någon vill att ni ska se på den så spring. Fateful Findings, det är inte värt det. Spara er smärta och mardrömmar. För den är så fruktansvärt dålig. Jo, precis.
Men om ni inte kan komma på något mer så kan jag önska er hej och adjö för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig.